Välkommen till episod nummer 8. Och som ni ser här så har jag tagit mig tillbaka till, eller jag, vi är väl två. Jag åker med och Peter kör. Och ja, som sagt, vi har tagit oss till Fjön Gråla för att fira nyårsafton. Och det kommer vi göra tillsammans med Tommy och Sara och Torbjörn, alltså Plåtistobbe, och Tommy och Sara Our Backyard Europe. Och det som är så häftigt i den här som ni kommer bli bjudna på, det är våran förvandling från att vi bara flydde från den här staden, rymde från Fjön Gråla, till att vi faktiskt blev bjudna på där Tommy visade oss massa grejer och liksom, vi har haft en fantastisk nyårshelg. Ja, faktiskt. Så att vi kommer alltså från bergen och ner här till Fjön Gråla, träffar dem och sen så stannar vi här några nätter och sen åker vi upp igen och sen så. Så det är den här episoden kommer bjuda på lite mer Fjön Gråla stad helt enkelt. Så häng med. Det är lite trångt, men det går bra. Måste man duscha? Ja, det är bra. Ska jag spruta på dig? Nej, tack. Är det vatten? Jag har redan duschat. Ja, det är bra. Stäng. Var det skönt? Ja, det är skönt. Det är jätteskönt. Det är jävligt mäckigt, men men det är värt det, för det är jävligt skönt sen. Alltså, jag gillar inte när duschdraperiet kommer mot kroppen. Jag tror inte det är många som gillar det. Men alltså, ja, det är jättemysigt. Det är skönt. Ja, det blev ju lite konstigt nu när vi, alltså vi kom inte in på någon camping och sådär, så att vi fick liksom lösa detta lite provisoriskt. Ja, men alltså det går ju att duscha här om man måste. Ja. Och eftersom det är nyårsafton snart så kan det vara bra att duscha. Ja. Det är bra. Ja. Så det är ren och fin. Ja, tack. Ja. Puss och kram. Hej. Hej. Så, nu är vi oss redo för att lämna Coin. Vi har stått här i natt. Som en liten nödstation på väg ner till Fjön Gråla. Vi bor alltså typ på en ställplats som är lite grann utanför, som är en industriområde, väldigt nära affärer och så dock. Lite liv på kvällen, det är någon gymgrej här, ungdomarna hade lite kul mopperace som Peter säger. Så att det är man känslig för det. Nej, då kanske inte man ska stå här, men annars. Vi har checkat in här på Fjön Gråla dagen innan nyårsafton. Vi hade ju tänkt att träffa de andra youtubersarna här och fira nyår med dem helt enkelt. Och det gjorde vi. Så att nu har vi... Står vi precis jämte Plåtistobbe här. Hans bil. Och... Och precis sitter och checkar lunch, så kommer hela gänget. Ja, det är coolt. Hela gänget och ska ut och handla. Och så vill de hälsa. Och så vill de titta in i husbilen. Ja. Se hur det ser ut. Ja, det är jättetrevligt, så att det känns ju väldigt skönt att träffa svenska personer här. Det är ju liksom, man känner sig jättevälkommen. Ja, verkligen. Och så lite att man får prata lite med någon, för att det, även om du är jättetrevlig att prata med. Tack. Så vill man kanske prata med en annan ibland också. Du älskar mig till 80%. Är det de här 20 får man acceptera. Så är det, men hej på nu.
ska vi bestämma vem som ska prata först. Vem ska prata först? Nej, vi ska testa det mickskyddet. Ska jag testa mickskyddet nu? Ja. Och har byggt ett litet eget mickskydd. Alltså, för vinden. Ja. För att det blåser tydligen ganska mycket ibland i ljudet. Så får vi se vad som händer med det. Ja. Det lär det jättebra. Så nu går vi i vindens riktning. Ner mot havet. Det går ner mot havet. Och vi är som sagt på plats i Fengrola. Ja. Och här är fantastiskt väder. Oh, som visigt. Så jävla gött. Det är helt galet. Oj. Helt galet. Folk ligger på stranden. Ja, faktiskt gör de det. Så nu ska vi också gå ner. Mm. Ska vi ligga på stranden? Vi ska ligga på stranden. Okay. Oh, det blir gött för Fengrola. Det är nästan lite barnfigur. Ja. Okej då. Hej. Det känns helt overkligt. 31 december. På en Gråla strand. Alla mina fransar håller på att trilla av. Jenny, du får komma ner till Spanien. Jag sätter på den igen. Nej, vi låter ögonen vila lite. Resten av filmerna så kommer ni få... Se mig helt osminkad. Ja, det är så gött. Ja, alltså 31 december. Fattar ni? Di. Ja, fantastiskt. Livet är gött. Det är gött att leva, annars kan det kvätta. Fint att leva, annars kan det kvätta. Jag tänker också när jag ligger så här för 2 år sedan så gick upp klockan 5 på morgonen, satte mig i min bil, körde till mitt jobb, jobbade mina 8 timmar måndag till fredag, längtade till semestern och ledighet, till att våga starta eget företag. Vara så pass modig. Det gäller att vara modig. Det är ingenting man gör en handvändning. Det är en process. Sen så tänker jag att det här är resultatet av det. Liksom. Det är häftigt. Ja, det är gött. Thank you.
när vi var här förra gången. Då sa vi så att vi rymde från Föen Gerola. Men nu är vi här på nyårsafton och vi träffar Tommy och Sara och Lottis Tobbe. Och vi får faktiskt en guidad visning här utav Tommy och Sara. Det blir liksom något helt annat. Kanske är vädret lite bättre. Peter mår lite bättre i sin rygg. Han mår väldigt mycket bättre. Och det är lite mer liv och vi får jättemycket berätta. Alltså, Tommy han är ju, de har ju bott här liksom i 4 år. Så det här är jätteroligt. Sicken nyårsafton. Häftigt. Det här är bara början. Ha det gött. Besök i deras nya hem, vilket är helt fantastiskt att, att man får komma hit och ta del av deras glädje och deras drömmar. Så det är helt otroligt, jätteroligt verkligen, inspirerande framförallt att våga och försöka göra något annat. Men här har ni deras lilla uteterrass, vilket jag älskar. Kolla här. Fint. Och jag älskar de här små krukorna. Titta. Jag kommer snart. Kolla här, den här trappan. Snacka om att vara ute, men ändå inne. Här är ju sol. Ja, det är helt fantastiskt. Sikket ställe. Du får stanna med Tobbe. Har du sett någon åka på den någon gång eller? Aldrig sett. Aldrig? Men vi har inte bott här så länge. Nej. Vi bor fortfarande inte här. Nej. Nej, men det borde ju vara att det går att åka, men det är inte fan. Det känns som det var mer populärt. Ordnat, liksom. Eller man får betala en slant. Ja, exakt. Ja. I guess. Typ att de har det på sommartid. Ja, men det är klart. Då kan man hoppa av mitt i vattnet. Kanske. Ja, så hopp. Ja, något kul i Spanien eller blir det billigt? Det var billigt kan man säga. Vi åt ju pizza nu och sen del äter lax. Och ni har ätit? Smörgåsbuffé. Smörgåsbuffé. Tobbe, du har ätit? Jag åt en pizzaslice. Och sen har vi inga planer sådär att vi har inte bokat något bord. Vi visste inte var vi skulle stå, var vi skulle hänga, hur många vi skulle bli. Nej. Så det blev ingen bokning, och så vi tar kvällen som den kommer. Precis. Så det blir mycket live.
Vänta! Har de slutat att ringa fler? Ja, jag fattar ingenting. Vi plingar ju. Här sitter vi och står och väntar. Skål! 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 Ja, gott nytt år. 2023. Japp, nu kommer vi. Vi köttar på bara. Det var det här. På Fängråla här, strandpromenaden, det blir du och jag, Peter, och så blir det Plottis-Tobbe. Ser du där borta? Så att vi ska känna lite grann på det idag, tänker vi. Ja, vi ska inte överdriva så här dagen efter nyårsafton och så, utan man kan liksom ta det lite lugnt. Det blir liksom dagens träning på något sätt. Även om vi hade en träning igår när vi gick hela vägen in, och det finns många steg. Men så det finns många sätt att träna på. Det här är ett. Jag vet att du älskar cykla. Så jag hoppas att jag ska kunna ta lite filmer. Lite beroende på hur det ser ut, eftersom jag håller i kameran, så plockar jag upp den sen när vi kanske stannar till. Vi har lite koll på vad det är, men vi har alltså kört fel. Och då har vi ändå en guide med oss. Från Gävle. Från Gävle? Va? Jag har varit här förut. Men det är så bra, för när man kör fel, då får man lära sig nya saker. Det är gött. Eller hur? Ja, det är bra. Vi hittar hem igen, jag lovar. Så det är bra. Vad gör ni? Vi pratar lite om gårdagen. Om gårdagen. Det är roliga grejer. Ja. Kul att cykla. Ramlade du? Ja, jag gjorde det när jag skulle starta. Hade du handbromsen på? Då är det inte så lätt. Synd att jag inte hade filmat in i det. Det är så roligt att man klarar det bra. Ja, det gick bra. Ja. Fem. Bra. Ja. Steg. Så är det när man väntar på uppsägning av abonnemang. Ja. Då får man vänta länge. Ja. Ja, det var samma när jag satt med Telia för 2 veckor sedan också. Jag tror att det hamnade på 68 börjar jag på. Det går hyggligt fort, men det var ändå 45 minuter. Ja, ja, visst är det så. Så är det. Så bara kolla. Tja. Ja, jag ska sträcka ut mig lite. Ja. Jag väntar på boxar. Jag ska säga upp ett abonnemang. Absolut. Ja, det är bäst. Vi kanske syns på vägen när du är på väg tillbaka. Ja, ja, precis. Vi ska ju också ner till Gibraltar, tänkt. Ja. Det har vi ju sagt i många filmer nu. Men nu kommer ju tandläkaren här som en showstopper. Och, ja. Livet menar du? Ja, men lite så. Ja, livet kommer kappa oss. Livet kommer kappa oss. Det är ju så. Det är jävla livet. Jävla skit. Ja, vi cyklade igår. Ja. Vi småttingar. Det var första gången vi kom in här faktiskt. Jag bara, åh, vart är vi på väg nu? Men La Galuna ser bra. La Galuna, så jag ska skriva det. Ja, så det är, du tänker det 7-8 kilometer ditåt och så har ett samhälle till vänster som jag tycker kommer ihåg det. Nu
nu är vi på väg ifrån Fuengirola. Vi har ju firat nyår här tillsammans med Tommy och Sara, Our Backyard Europe och Plåtis-Tobbe. Och Mats och Eva. Ja, precis, husbesliv. Det varit jättetrevligt, apropå att Fuengirola får en andra chans. Det har varit superfint, härliga dagar, fint väder. Och så nu ska vi dra vidare, eller dra vidare ska vi egentligen inte göra. Vi ska upp i bergen lite grann igen, vi ska tillbaka, ställa oss, vi behöver tumma toa och vatten. Och... ja, och så behöver ju du gå till tandläkaren. Ja, jag behöver gå till tandläkaren och jag ringde dem idag, det är den 2 januari idag. De har öppet imorgon, de öppnar imorgon efter julledigheten. Så att men nu har vi stått här i 3 nätter och det är liksom nästan på gränsen lite för länge. Så det är därför vi ska röra på oss lite grann. Och sen så kommer vi komma tillbaka hit. Och då kanske vi träffar Tommy och Sara igen. Mm. Ja, men det blir bra. Ja, det blir och Tobbe han sticker vidare ner till Gibraltar. Han har ju lite begränsad tid. Han ska tillbaka till Sverige igen i mitten av januari. Så ja, vi har ju lite mer tid. Men det är bra. Vi säger så länge. Hej då för nu. Peace. Hej.